Hej, det här var Johan från Mediapoolen och jag tänkte vi skulle kolla på Osso Blockly, hur man kan programmera sin Ossobot Bit och Ossobot Evo med hjälp av blockprogrammering på till exempel en iPad eller en dator eller en Chromebook. Programmeringen sker nämligen i webbläsaren så att du kan använda vilken sorts enhet som helst. Vi börjar med att öppna upp Safari och sen går vi till adressen ossoblockly.com. Här har jag förberett och gått till adressen från början. Sen när man väl är här så scrollar man ner lite på webbsidan. Så finns det en tutorial som man kan titta på. Och sen finns det knappen Get Started. Så där klickar vi. Sen när man loggar in första gången så finns det ytterligare en chans att gå en tutorial eller starta en tutorial. Vi kryssar bort den. Och så här ser Osso Blockly ut. Osso Blockly har lite olika nivåer, vilket jag tycker gör den jättebra. Om vi kollar på vänstersidan här så har vi ettan som är novice eller nybörjare. Vi har tvåan som är beginner, trean som är lite svårare, fyran som är avancerad och femman som är mästare. Så det är högsta nivån. Men om man nu börjar med ettan till exempel så har vi tre stycken kategorier. Movement, rörelse, ljuseffekter. Och vänta. Och då kan vi helt enkelt ta tag i de här blocken och dra ut dem på skärmen. Fem. Klicka på femman och så har vi den på skärmen. Sen kan vi pussla ihop den. Nu låg den. Vänta 2 sekunder där sen innan. Men om jag sätter dem under varandra eller pusslar ihop dem som ett block så har jag ett litet program. Kör 5 steg framåt. Vänta 2 sekunder. Då kan vi gå in på movement igen. Och sen så vänder vi 180 grader kanske. Så kör vi tillbaka 5 steg. Så där. Nu har vi ett litet kort program. När jag nu vill föra över programmet till min bit så klickar jag på knappen som heter flashing längst ner till vänster. Först så vill den att vi ska kalibrera som vi ser här till vänster. Och då håller vi inne knappen tills biten blinkar vitt. Och sen ställer vi ner den på den vita rutan. Och när den är färdig så blinkar den grönt. När vi har kalibrerat den, då trycker vi på Calibration Complete. Startar vår bit och ställer ner på siluetten av roboten där till höger om rutan där vi kalibrerar. Sen klickar jag på Load Bit. Och då kommer programmet att börja föras över. Så länge biten blinkar grönt så är allting okej. Men skulle den blinka rött, då behöver vi köra om från början. Då är det någonting som har blivit fel. Så nu vill vi testa vårt program. Så trycker vi 2 gånger på biten. Kör den 5 framåt. Vänder 180. Ja just det, väntar 2 sekunder. Vänder 180 och kör tillbaka. Så programmet fungerar. Skulle vi gå upp i svårighetsgrad här och kollar på menyerna. Så istället för att det står en 5 framåt. Så står det att vi kan gå framåt eller bakåt. Det står hur många steg vi kan gå och vilken hastighet som den kan köra. Om vi kollar på hur den ska rotera så kan den rotera lite lätt åt vänster, vänster, lite lätt åt höger, höger eller U-sväng vänster, höger. Så här behöver man ju kunna läsa och kunna läsa engelska. Medan om vi klickade på svårighetsgrad 1 så är det bara siffror och symboler som talar om hur den fungerar. När vi kommer upp på svårighetsgrad 3 så får vi så vi kan programmera in hur den ska klara av när den följer en linje. Vi kan lägga till lite logik med if-satser, omsatser. Vi har även loopar. Och kommer vi upp på 4:an så finns det lite matte, plus minus ändra. Det finns funktioner och variabler och på mästare så finns det så vi kan göra listor i olika former, både arrays och lists. Så att svårighetsgraden ökar på programmeringen helt enkelt. Detta tycker jag är fantastiskt bra med Ossobot, att det finns olika svårighetsgrader. Och sen att all programmering sker i webbläsaren. Så det spelar ingen roll om du har Mac, PC, Chromebook, surfplattor av olika former, Apples eller Androids eller vad du har. Så länge du har en webbläsare så kan du programmera din Ossobot direkt från skärmen. Vill du byta mellan Bit och Evo har du en knapp uppe till vänster under Osso Blockly-loggan.
Hoppas ni tyckte det här var användbart. Ha en bra dag!